Idag kommer den här videon att se lite annorlunda ut, som ni redan har märkt. Det är inte så ofta som jag faktiskt filmar mina videos samma dag som de kommer upp, utan snarare väldigt sällan. Men idag är en sån dag. Det är fredag eftermiddag, jag har kommit hem från jobbet. Jag har haft väldigt hektiska 2 veckor med väldigt lite ledighet. Och har typ börjat jobba klockan 5 på morgonen hela den här veckan och typ jobbat över varje dag. Så att den här helgen med 2 dagars ledighet är väldigt efterlängtad. Och jag känner att så här, jag orkar inte idag engagera mig i att så här, sätta upp massa ljus och kamera och mikrofon och grejer. Utan jag kör en vloggstil av dagens video. Den filmas på min mobil. Jag har myst ner mig i soffan med en filt, ett glas vin. För att det förtjänar jag efter de här 2 veckorna. Och det är trots allt fredag, så skål på det. Och jag tänkte att vi helt enkelt ska prata om böckerna som jag har läst i januari. Så den första boken jag läste i januari var den illustrerade utgåvan av Harry Potter and the Chamber of Secrets. Ja, vi älskar väl alla de här böckerna, jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Det är Harry Potter, de är helt fantastiska, de är alltså illustrerade utgåvorna har börjat få mig att liksom leva min kärlek till Harry Potter och det gör mig så lycklig. Så att jag läste den här i början på januari och den fick 5 av 5 stjärnor. Efter det så läste jag Harry Potter and the Prisoner of Azkaban i den illustrerade utgåvan. Exakt samma känslor som den andra boken i serien. Alltså jag älskar de här. Det här är en av de bästa böckerna i serien. Illustrationerna är liksom helt fantastiska. Och jag fick ju den här i julklapp så jag läste den nästan på en gång. Och nu längtar jag verkligen efter resten av de illustrerade utgåvorna så jag tycker de här är så fantastiska. Den fick också 5 av 5 stjärnor av mig. Efter det så läste jag en bok som jag har haft väldigt länge i min bokhylla men av någon anledning så har jag inte läst den förrän nu. Och det är We Are The Ants av Sean David Hutchinson. Jag köpte den här boken enbart på grund av omslaget en gång i tiden. För jag tyckte att den var så himla snygg. Jag vet inte, jag gillar här att det blir lite ombre-effekt och att det bara är lite så här streck och geometriska figurer och att liksom titeln får vara det som tar plats. Jag tycker att den här boken är väldigt snygg. Jag hade egentligen inte jättemycket aning om vad den här boken handlade om. Jag visste det stora, inga så här underteman och jag älskade den här boken. Om ni inte har hört talas om den så handlar den om en kille som blir liksom bortrövad av aliens och de berättar för honom att det här datumet så kommer jorden att liksom förintas av en meteor i princip. Här har du en röd knapp. Om du trycker på den så kommer det inte att hända. Så han har i princip precis blivit liksom tilldelad möjligheten att rädda hela jorden och hela befolkningen. Boken handlar i princip om hans val och hur han liksom diskuterar med sig själv och resonerar kring är vi verkligen värd att rädda? Det var det jag visste när jag köpte den här boken. Jag tyckte att det var en helt fantastisk premiss. Sen handlar den om så mycket mer. Alltså den handlar om att hitta sig själv, homosexualitet, den handlar om psykisk ohälsa, den handlar om sorg, kärlek. Alltså jag älskade den här boken. Den var så mycket mer än vad jag hade förväntat mig. Och den fick 4 av 5 stjärnor. Jag tyckte att den var riktigt, riktigt bra. Sen läste jag en annan bok som jag fick i julklapp och det var Long Way Down av Jason Reynolds. Det här är en bok som är skriven i vers eller dikter, det är lite som man vill se det. Och den handlar om en kille vars bror blir mördad en dag. Han blir skjuten i deras liksom lobby där de bor. Sen så utspelar sig hela boken under, jag tror att det är 1 minut. Exakt, det är 1 minut. För att man får följa med huvudpersonen då. Han bestämmer sig för att han ska hämnas de som har mördat hans bror, han ska döda personen som har gjort det. Och hela boken utspelar sig då från att han kliver in i hissen hemma hos sig, ska åka ner till lobbyn och gå ut och leta reda på den här människan som har mördat hans bror. Och den hissresan är hela boken. Jag tyckte att den var riktigt fantastisk. Som sagt, det är en hel bok på 60 sekunder. Det är 6 våningar
Och den går så mycket djupare än vad jag hade förväntat mig. Jag tyckte att den var riktigt fin. Den handlar om familj, om kärlek, den handlar om val och väldigt mycket om förväntningar och liksom fördomar och bara så här förutfattade meningar. Jag tyckte att den var riktigt, riktigt bra. Den fick också 4 av 5 stjärnor av mig. Efter det så läste jag en bok som jag har varit en av de böckerna som jag hela tiden har sagt att jag vill läsa 2018. Min plan var att jag skulle hinna läsa den 2017. Det blev inte så. Och det är The Song Rising av Samantha Shannon. Det här är ju tredje delen i The Bone Season-serien av Samantha Shannon. Och den här boken, precis som de andra två, om jag ska vara helt ärlig, tar mig lite tid att komma in i. För det är väldigt mycket värld och väldigt mycket karaktärer. Och eftersom att böckerna kommer ut med typ 1 års mellanrum så glömmer man ju mycket. Så att det tar mig ungefär 50-60 sidor att faktiskt komma in i boken igen. Men så fort jag har gjort det så älskar jag dem ju. Jag tyckte att den var riktigt bra. Jag tror att det här är den bästa i serien hittills. Eller om The Bone Season, första boken, fortfarande är bäst. Men jag tyckte verkligen om den här. Jag tyckte den var riktigt bra. Och jag ser verkligen fram emot 4:an som kommer ut i år. Den fick också 4 av 5 stjärnor av mig. Och den 6:e och sista boken jag läste i januari är I'll Give You the Sun av Jandy Nelson. Den här boken har jag haft ända sedan den kom ut och alla pratade om den. Sen så försökte jag läsa första kapitlet och tyckte att nej, det var inte riktigt min grej. Så den har hamnat tillbaka i hyllan och sen har den stått där. Nu bestämde jag mig för att det var dags. Så jag lyssnade faktiskt på ljudboken av den här. Och precis som alla andra, vad ska jag säga, jag älskade den. Alltså den var så bra. Det tog mig ett tag från början att så här, veta exakt vad jag skulle förvänta mig och vad den faktiskt handlade om. Men så fort jag kommit in i liksom storyn ordentligt så, alltså den förtrollade mig, jag tyckte att den var riktigt bra. Den handlar ju om, vi får följa ett tvillingpar, en tjej och en kille. Ur killens perspektiv så får man följa dem som unga. Och ur tjejens perspektiv så får man följa dem när de är lite äldre. Och man inser ganska snabbt att ur killens perspektiv då när de var lite yngre, typ 14, så var ju de hur tajta som helst, så som alla föreställer sig tvillingar, de gick inte att sära på. Och sen tjejens perspektiv är då ungefär 3-4 år senare. Och man märker då ganska tydligt att det är någonting som har hänt här emellan. Som gör att de inte längre pratar med varandra. De är inte alls vänner så som de var innan. Och hela boken handlar i princip om att vi får deras historia, deras liksom backstory. Samtidigt som det leder fram till det här klimaxet där man ska få veta vad som gjorde att de inte längre är lika tajta. Jag tyckte att den var helt fantastisk. Den fick 5 av 5 stjärnor. Mycket, mycket bättre än vad jag hade förväntat mig. Jag tycker att titeln är hur snygg som helst. I'll give you the sun. Det är hur fint som helst. Speciellt sen när man faktiskt läser boken och får förståelse för varför den heter så. Jag vet inte. Jag tyckte riktigt mycket om den här boken. Där har ni de 6 böckerna jag läste i januari. Jag måste säga att jag är väldigt nöjd med starten på det här läsåret. Jag har inte läst någonting på 2 veckor. För att jag har kollat på Masterchef. Typ. Och Grey's Anatomy. Och jag har tittat på tv-serier helt enkelt. Konstant i 2 veckor. Och jag känner också, jag pratade med min kille om det här häromdagen. Men jag känner också att hemligheten bakom att kunna älska läsning. Och att kunna fortsätta älska läsning så länge och faktiskt läsa så mycket böcker är att låta sig själv inte läsa. Det här att bara, jag behöver 2 veckor av tv-serier och film och bara inte läsa en bok. Jag tror att det är det man behöver för att kunna fortsätta älska sin läsning, att bara inte ge sig själv dåligt samvete för att man också vill göra någonting annat. Så jag har unnat mig själv 2 veckor av att inte läsa en enda bok. Jag har ändå läst 6 böcker i januari. I och med att jag började året med att ligga däckad med influensa. Och sen ha inflammation i hela min typ käke på grund av min visdomstand. Så jag började ju hela året i soffan. Och kan då läsa alla de här. Och ja, nej men som sagt, jag tror man måste unna sig en period då man bara säger, jag vill inte läsa just nu och det är okej. Och inte liksom skämmas över det eller döma sig själv för att man inte har läst på 2 veckor. Vad spelar det för roll? Vi läser för att det är kul, inte för att det är ett måste. Och jag tycker att det är något som vi verkligen måste börja anamma. För att det känns som att ofta
så är det här med läsning på BookTube. Jag såg någon annan hade gjort en video om det. Jag undrar om det var, jag vet inte vem det var. Men jag såg någon annan hade gjort en video om det där de pratade om det här med att läsning har blivit som en tävling. Och jag tror vi måste få bort det, för att så länge det är så, då läser vi inte för att det är kul, och då finns det ingen poäng överhuvudtaget. Så att ja. Så det var de 6 böckerna jag läste i januari. Om ni har läst någon av dem och tyckte att de var bra, får ni jättegärna kommentera där nere så att vi kan diskutera som vanligt. Annars så ska jag fortsätta dricka lite vin, äta lite god middag, umgås med min sambo och ha en fantastiskt lugn helg. Ha det så bra, så ses vi när vi ses.